Hej och välkommen till Pallescheck. Ikväll ska jag lägga i sill till påsk. Jag ska göra tre olika. Jag köper sån inlägg sill, Abba. Så denna ska bli med vodka. Och jag tänkte. Till jul gjorde jag med whisky, nu ska jag göra med vodka. Så jag har i crème fraîche. Typ 3 matsked crème fraîche. Majonnäs. 2 matsked. Svartpeppar. Så. Lite salt. Lite västerbottenost. Härligt krämig. Och ska vi ta en sån där kork typ med vodka. Så. Man vill inte att vodka ska ta över, men vill känna. Och nu blir jag lurig igen på ordning. Det där är farligt. Och billigt samtidigt. Jag har skurit filén av sill. Så rör försiktigt i. Sådär. Bara. Så blanda ihop bara. Så där ja. Pizzakek. Och nu är det bara lägga i burken, ställa i kylen och vänta till påsk. Nu var det dags till sill nummer 2. Jag har ett litet rödlök som jag hackar. Sådär. Kräftkörtel. Bara dela sådär. Lite. De är inte så stora körtel så. Behövs inte hacka så mycket. Så. Sen är det ganska mycket vätska som man kan krama ur. För man vill inte ha massor med sånt. I sill. Inte jag i alla fall. Så. Och sen tar vi riven skal på en citron. Bara det gula. Det fattas här skal. Det är när jag gör gröt. Har vi grynsgröt. Då använder jag citronskal. Kom och matcha med påskgul. Och sen tar vi crème fraîche. Får nog öppna en till. Lite mer crème fraîche.
i början så. Så. Och rom. Lite citronsaft. Det blir gött. Och så. Sådär. En eller två nypa dill. Yeah. Förlåt, jag gillar inte dill. När jag flyttade till Sverige 92. Så. Vad heter det? Jag började läsa på komvux ganska många år efteråt. Och jag lärde att känna massor med ärliga människor. Så blev jag bjuden på att fira midsommar hos någon klasskompis. Och de hade gjort en, vad heter det, dillbrännvin. En snaps var det, ja, dillsnaps. Och jag dricker inte alkohol, jag är inte nykterist, men jag gillar inte. Jag har aldrig gillat, kan ta lite, smaka lite vitt vin eller sånt, men that's it. Men jag har aldrig gillat. Och blev bjuden på den där. Och det gjorde inte saker bättre. Nu jag kan inte snabbt säga, jag kan inte deal. Men ja. Denna var det himla bra. Den var delat och klart. Kolla. Ge din egen sill på 5 minuter. När det är delat då blir mindre än 5. Det går snabbare. Så. In med hela. Sådär ja. Och så bländar vi försiktigt. Men här tror jag att jag kommer att ge mer, faktiskt mer crème fraîche och lite mer rom. Det ser ganska fattigt ut, tycker jag. Lite till. Hela paket. Det är ingen vits att spara på den där. Och lite mer rom. Det är fint. Lite mer citronsaft. Det känns som det behövs. Och lite mer dill, för jag ska inte äta den. Sådär ja. Så, nu är den klar också. Nu har det blivit dags till sill nummer 3. Och den får vara Mr. Pepparrot och rödlök, rebettor. Och här är det 2 små burkar läcksill som jag har sparat spad och har sköljt det sill. Så nu skivar vi rebettor. Och så får jag akta mina fingrar. Så. Rödlök. Pepparrot. Den har jag gjort till jul. Och den får lite härlig sting av pepparrot. Mandolin är en bra verktyg.
Så. Och nu varvar vi. Jag börjar med rebetor längst ner. Så. Och lite rödlök. Och lite pepparrot. Och lite. Och sill. Så. Samma procedur. Rebetor. Rödlök. Pepparrot. Och sill. Vad ska ni göra till påsk? Har ni någon recept som ni följer varje år eller? Ja, ni får gärna dela med. Rebetor. Jag vill göra typ en ärlig buffé. Massor med olika grejer. Så vi får se. Jag börjar med sill idag. Så vi får se vad jag hitta på mer. Sill. Men jag håller bara mig till tre. För annars får man äta sill ändå till jul. Och det vill man inte. Så. Då är det inte att det tid går fort. Att man har sill kvar. Det är bara att jag har gjort så fruktansvärt många. Och så avslutar med pepparrot. Och det kliar näsan. Så. Och sen med spaden som vi sparar från sill. Så häll vi över i burken. Så där ja. Nu är alla tre sillar klar. Så. Härligt.